Intresset för IT-säkerhet har aldrig varit större. Det har varit hackerattacker som vi verkligen ser har direkt påverkan på oss. Man tittar på till exempel Coop, försök att förgifta vattenverk i USA, attacker som har drabbat sjukhus och det här med bränslebristen som blev på östkusten med attacker mot Colonial Pipeline. Stina, vad är det vi behöver göra? Vad är det vi behöver fokusera på nu för att saker ska bli bättre? Jag nämnde det tidigare att det enskilt största problemet är hackade lösenord. Så det ska vi bara sluta med. Men då måste man ju hitta någonting som är bättre och enklare. Och för 70 år sedan så hade vårt samhälle ett liknande problem. Det var när vi när bilen blev liksom tillgänglig för alla. Och bilen var inte tillverkad för säkerhet. Då var det svenska innovatörer på Volvo och Autoliv som sa det måste vara enkelt, det måste vara öppna standarder och det måste vara utbildning och sen måste det komma krav från myndigheter. Och idag finns 10 gånger mer bilar på vägarna och det är antal personer som dör i trafiken. Är mycket färre. Det är precis den resan måste internetsäkerhet göra. Man måste göra det enkelt, det ska byggas in i plattformar, i webbläsare, det ska bara funka. Folk måste bli utbildade. Jag tror man ska ha något sorts körkort för internetsäkerhet när man börjar på företag och kanske till och med ska lära sig i skolan. Och sen så måste myndigheter börja ställa krav. Och vi hörde om det, att det gör man i USA, men resten av världen bara säga, har ni en tjänst på nätet? Det är en bättre krav än GDPR som säger att ni måste liksom vara försiktiga med hur ni hanterar personens data. Ni måste ju säkra personens data också. Och sen så blir det bättre. Det är det första man måste göra. Och det gör man genom de här öppna standarderna. Och det är ett av de projekten är vi med och driver. Det heter FIDO, WebAuthn och Passkeys. Det har fått många namn under resans gång. När det liksom tagit sig fram mellan de här techjättarna. Men sen måste man ju utbilda. Och det är tre väldigt enkla saker. Tre enkla saker? Som vi måste göra. Ja. Om man gör det så kan man bli av med 90% av alla attacker. Man börjar med att inte använda lösenord. Någon form av tvåfaktorsautentisering, inklusive mobila appar och sms, är bättre. Så då börjar man med det. Och sen så uppdaterar man alltid all mjukvara som du använder på telefoner och mobiler. Sitt inte med gamla IT-system. Hackar hittar sårbarheter i dem hela tiden. Och så det tredje, det är om du jobbar på ett företag och är IT-chef eller sitter med IT-system. Se till att bara de du verkligen litar på får access till de här systemen och gör en inventering vilka system du har så att systemen inte är gamla och har potentiella sårbarheter och bakdörrar. Det finns en del insiderattacker tyvärr när det gäller internetsäkerhet och då ska man ju minimera liksom, access till kritiska IT-system till bara de du verkligen litar på. Ni hör det hemma, anteckna nu eller spola tillbaka och lyssna igen. Samtidigt så i Europa nu så pågår ett fruktansvärt krig och det är ett cyberkrig också som håller på där ute. Hur ser du på det? Ja, det är ju världens första riktigt stora fysiska krig som också parallellt sker i cybervärlden. Vi har ju inte sett det tidigare och det är både väldigt tragiskt och inspirerande att se hur tragiskt för att det är ett fruktansvärt krig men inspirerande att se hur länder och aktivister och nationella säkerhetstjänster över hela Europa och USA faktiskt hjälper Ukraina över nätet tusentals mil från där det själva fysiska kriget utspelar sig. Och vi hade förmånen i Ubico att få en förfrågan bara några dagar efter att kriget börjar från ett team som vi känner i Ukraina. De frågade oss, kan ni skicka YubiKeys för att så vi kan stanna kvar här i Ukraina och hjälpa till att säkra kritisk infrastruktur, vatten, el, energiverk, några av de kritiska myndigheterna som var under 30
30 gånger så mycket phishing-attacker som det var i normalt. Och min man Jakob, han bara bestämde sig att han skulle köra ner med 20 000 YubiKeys i bilen liksom samma dag. Jag sa, det tycker jag inte vi ska göra det. Men vi hittade säkra vägar och skickade. Och det har fått fantastiska resultat. Vi vet att vi har gjort skillnad där och det känns stort och fint att man kan hjälpa till på någonting som är så viktigt. Mm, och där fortsätter ni också arbeta med lösningar där också. Ja.